Bra! Jobba! Ja, men... Det blir tråkigt för publiken här. Kom igen nu då! Men kör då! Gå snabbt igen, jag ser honom bakåt. Prova då! Kör då! Kul ju. Tänk förbi omklädningsrummet i alla fall. De som kommer ner för trappan undrar, vad fan är det här för något? Oj! Vi svänger höger! Och nu kommer upp för... Kom igen nu, ge det inte! Upp för trapporna! Fortsätt, kom igen nu! Snart kommer tröskeln! Kom igen nu! Emily? Ja, det var inte roligt. Ja, kör nu då. Nu kommer Emily. Spring! Fan, bra ju. Yes. Helvete. Fan, bra jobbat alltså. Fy fan. Vad snabbt. Shit. Går snabbt på händen. Det är nästan handgjort. Nu får jag upp och ner. Shit, vad löjligt. Kom igen nu. Nu blir det lite längre när det kommer folk ner för trappan. Vi kör. Jävlar, vad lätt det där såg ut. Fortsätt, kom igen! Höjda tröskeln, oj. Kom igen nu, hela korridoren. Kör allt nu då, Emily. Sätt ribban här. Kom igen nu. Kom igen nu. Grymt.